We folks of the animal kingdom have our own version. It's the story of what really happened in Sherwood Forest. Hej! Idag blir det en lite annorlunda film. Idag har jag med mig min äldsta dotter Maja. Ja. Som fyllde sex, år. Igår. Inte igår. Nej, förrgår. Ja, förrgår. I fredag. Stora tjejen. Ja. Så jag tänkte skapa fler med en present lite sen. Ja, det blir en present till Maja idag. Som hon har fått vänta på lite. Ja, jag har fått lite presenter men de inte var bra. En var bra för krokodilen men inte den målade med. Nej. Så det bara var en penna som funkade. Ja, det var tokigt. Man köper nya pennor så funkar de inte. Ja. Knasigt det. Dels av den. Mm. De är dumma. Men jag har ju en liten tanke idag nu när du är så stor. Ja. Så ska ju du få lära dig att tända en brasa. Brasa, ja. Ja. Eld. Och en eld, ja. Brasa eld. Vad är det första man gör då? Då ska man använda tändstickor som man kan göra med om man har glömt. Alltså en sån svart du hade med dig. Ja, en tändare använder vi idag. Ja. Ja. För du vet, men först behöver vi lite pinna, va? Lite ved. Ja. Så det måste vi ju ta och samla ihop. Ja. Vi såg en del efter bra trädet. Nej, vi kan ta lite pinnar. Ligger ju pinnar överallt på marken. Ja. För du vet, man får faktiskt inte såga ner pinnar hur som helst. Varför? Nej, levande träd ska man inte såga ner. Men gamla träd då? Gamla träd kanske man kan göra det med. Där kanske... Men va? Är det nästan inga grönt på där? Nej, det är det inte. För det trädet är gammalt och dött. Nej, vi ska inte ha så mycket ved. Men det ligger ju pinnar överallt. Jag tycker vi tar och samlar lite. Då kommer vi lite senare när vi har hämtat veden. Pappa, kan inte vi göra kostarna som ett litet fin? Kan vi väl göra? Hur tänker du då? Alltså, man ska ställa det på marken. Och sen när man äter så kan det vara lite fin. Hej. Idag så ska ni få se när jag snurrar. Inte idag, men imorgon. Tror jag. Men jag har löst hand. Just det. Jag har löst hand ju. Så att vi börjar sätta igång med kottar och ved. Ja, kolla. Gula. Ja. Men de är inte bra att äta. Nej, det är nog inte så bra svampar att äta. Nej, men de kommer nog bli kantareller, tror jag. Tror du det? Ja. Ja, man vet aldrig. Nej, men det är myror där. Eller det kanske räcker med kottar. Ja. Tror jag. Det tror jag med. Jag tror vi har så det räcker nu. Ja, men vi får inte brilla upp dem. Så vi måste nu ha lite... Yay!
Snyggt, Maja. Det blir väldigt på glöd av kotta. Det är ju bra nu när vi ska grilla och så. Ja, det är därför vi kan ha lite fyr. Bra. Jag tryckte så att jag bara kunde. Hur står det? Det är faktiskt lite svårt. Jag hade nog några tändstickor istället. Ja, glömde ju tändstickorna. Men hur? Jag är jätteont när det går det. Men om vi gör så här då, kolla här nu. Jag hjälper dig, jag trycker här nu. Och sen när du kommer ner, då håller du kvar där. Ja. Ah. Det är så svårt. Det ska jag ställa. Men då måste du, det här är jätteviktigt nu. När jag tänder eld här, då måste du vara med och lägga på veden. Så här. Vänta lite. Nästa gång tar vi med tändstickorna. Så, nu kan du lägga på ved. Mera, mer ved. Alltihopa lägger du på. Snyggt. Bra, ska vi ta på lite den tjocka nu? Ja, du kan flytta dig lite om du vill. Det går inte. Jag tycker, kolla. Ja, ta det lugnt. Får jag göra det lite? Ja, det får du. Absolut. Jag sätter mig här, ja. Maja, vad du är duktig. Jag kan lägga på alla på samma gång. Det kan du. Jag kan ta 4 slag. Titta bra. Det är bara så här. Så här. Så. Och kanske. Så. Här. Vad händer? För nu har du ju hjälpt till att tända brasan. Ja. Och det gjorde du väldigt bra. Och var försiktig med att ta händerna i bränder. Så man inte bränner sig, ja. Ja. Och nu vet jag ju att du har gått och väntat jättelänge på att få öppna en present. Det är någonting som du har sagt att du önskar dig. Pappa, vad ska jag göra? Kan jag lägga det här på brön? Ja, det kan vi lägga i elden sen. Toalettpapper! Är det toalettpapper? Ja, det är ju bra att ha toalettpapper. Va? Va? Vad är det för någonting? En kniv. Pappa, kan du åka ner ett träd och kolla om det funkar? Såga ner ett träd? Vadå menar du? Alltså att du sågar ner ett träd. Du vill ha någonting att tälja på? Ja. Men vet du vad? Du står nu. Och du har fått din allra första täljkniv. Och vi ska ju grilla korv. Vad behöver man när man grillar korv? Man behöver en... grillpinne. Och hur får man en grillpinne? Att man ska såga ner och sen
man täljer till. Så jag kan fixa ett par pinnar som du ska få tälja sen. Hej, välkommen till mig. Jag har en knivpresent. Så jag skiter här. Jag kan komma till närmare. Jag tänker lägga i den skiten nu. Får ni se när jag kommer hem sen hur bra filmen blev med kniven. Får se nästa gång när vi ser kniven. Jag visar lite. Ska jag hjälpa dig? Nej. Snyggt. Vet du varför jag gör det där bra? För jag blir ganska rädd. Men du, det är jag vill prata med dig om först. Ja. Jag hjälper dig lite. Jag skär av den här. Och där. När du täljer så täljer du alltid lugnt. Lugnt och bort ifrån dig. Ja. Var försiktig. Ja. För förra året när jag använde din kniv så gjorde jag till mig en gick bra. Ja, jag vet att du har gjort. Men hur gör man en grillpinne? Nu måste vi tänka efter lite. Vänta. Man ska göra vass här på spetsen. Ja. De här två ska ju bli spetsiga. Ja, de två. Så tälj dem lite spetsiga. Försiktig. Kan jag få hjälp? Ska du ha lite hjälp? Ja, lite. För det är ganska svårt. Jag tycker du är duktig. Ska den där vara sova? Mm-hmm. Hur vass ska den vara egentligen? De behöver egentligen inte vara så jättevassa. För en korv är ju inte så hård. Nej. Nej. Pappa, räcker det här på den här? Det här. Ja, det räcker. Det är jättebra. Ja. Och så ska du göra det. Vänta lite. Nu gör du den här pinnen så den blir ungefär lika lång som den. Så du täljer av den där. Bra. Snyggt. Försiktigt. Ta det långsamt. Ja, men det går inte så bra. Jo, det går jättebra. Nu gör du så här. Nu vänder du på den så. Täljer från det hållet. Försiktigt. Perfekt. Den är jättebra nu, Maja. Får jag använda den här? Absolut. Så. Så sätter vi tillbaka kniven i slidan. Facket. Försiktig. Bra. Då kan jag tälja lite sen. Kan jag få hålla min... Pappa tycker... Ja, du vet ju att du bara får ha använda kniven när pappa är med. Jag vet. Och mamma. Mm. Eller kanske mamma. Ja. Pappa, du kan ställa en kola då. Ja. Kan jag få en korv? Tycker du om de där korvorna? Jag lånar din kniv lite. Ja. Den är ganska bra. Vad fick du den där? Den här har jag varit och köpt i affären. Ja. Mm. Då måste jag visste ju att du önskade dig en vass kniv. Mm. Jag kan ta en till mig själv. Det kan du. Hoppsan. Vill du ha en ny? Ja, lite skit rensar magen, säg. Nej, jag tar en ny. Vill du ha en ny? Ta den där. Den där tar pappa. Ja, det kan inte. Men korvar blir ganska små. Varför behöver man pinnar till korvar? För jag tror att det blir väldigt varmt att hålla i korven över elden med fingrarna, va? Ja, det kan du. Var du nöjd med din present nu då? Ja, jag kan. Mm. Jag visste väl att du
svår kniv. Visste du det? Ja. Hur kunde du veta det? För jag tror att du har köpt det där. Nej. Jag har ju inte sagt någonting. Nej, men jag vet. Jag visste att det var en kniv. Riktigt. Du är en liten busunge. Ja, jag vet allt. Ja, så liten är du inte. Du är ju faktiskt 6 år nu. Då vet man ganska mycket. Du har varit 6 år. Ja, det har jag. Men det var väldigt länge sedan. Ja, nu är du 12 år. Jag vet inte. Och när man 12 år är man ganska gammal, va? Men Lova är 12 år. Lova är 12 år, ja. Men hon är inte så gammal. Nej. Hon är bara... Jag ska inte hålla mig så långt. Jävligt här. Mm. Det är bäst att inte hålla min, min inte för igen. Ja, det. Men jag tycker om att äta råkorv. Ja, det gör du. Jag vill ju helst ha min grillad. Men jag kan grilla den pyttelite kanske. Mm. Det här är din kola. Jaså? Det här är inte din kola. Nej, men jag tar en rå istället. Du gör det? Ja. Du är hungrig nu? Ja, jag är jättehungrig. Korvbröd vill du ha, va? Ja, det kan jag ta. Jag behöver inte blåsa min. Nej. Nej, det var inte så dumt. Här satt vi bra. Mm. Nu har ju äntligen våren kommit. Ja. Och vi kan snart åka ut och fiska med båten. Ja, men när den är lagad här. Ja, vi ska laga båten först. Ja. Kanske vi ska ta och filma det också när vi lagar den. Så folk får se hur vi gör det. Mm. Vill du vara med då? Mm. Hjälpa till. När kommer de vara lite så med? Jag vet inte. De är ju lite små. Ja, det här är de. 6, 4, 3 år. Mm. Så nu har du fått din första kniv, Maja. Ja. Och så men... tror jag vi måste köpa en ryggsäck till dig. För att det är ju mer saker du behöver när vi är i skogen. Ja, men ganska stor. Inte så stor. Nej, lagom stor. Ja. Mm. Eller mellanstor kanske. Ska vi titta lite i pappas ryggsäck? Ja. Vad finns det i den? Det är också ganska liten. Ja, den är ganska liten. Ja, det här är så stor. Det är en taktisk ryggsäck som kommer från pennan och svärdet. Den är väldigt praktisk. Det är mycket fickor. Mycket utrymme. Ja. Och den är fylld med diverse bra saker. Pappa? Ja. Och jag måste ha likadana grejer som du. Ska du ha likadana saker? Mm. Vad tror du det här är för någonting? Jag vet inte. Du frågade mig förut om vi hade med oss någon hink. Det har vi ju inte. Men vi har de här. Det här är faktiskt vattendunkar. Det är hopfällbara vattendunkar som rymmer 5 liter vatten styck. Man kan ha 5 liter vatten i varje sån här. Och kan jag också ta lite vatten sen? Ja,
Ja, vi kan testa att fylla en så här. Ja. Det är smidig ju. Men kommer det rinna vatten? Nej, man får skruva den här. Och så fyller man vattnet här i. Sen när man har vatten så har man en kran här så man kan tömma ur vattnet. Alla sakerna som ligger i den här ryggsäcken kommer från pennan och svärdet, deras preppingutrustning. Ja, vi har varit i skogen en bra stund. Vad tror du det finns mer i ryggsäcken då? Vad är det här för någonting? Den är trefärgkniv. Nej, det är en dynamoradio. En radio, så man kan lyssna på radio. Men kan du starta den? Få se. Det är en sån bra radio som man inte behöver några batterier i. Den fungerar utan batterier. Och då är det. Så. Här är en vev. Om man vevar den här. Och som man har vevat en stund så fungerar den. Aha. Ja. Ska vi se. Och det är en, titta. Ficklampa. Man kan ficklampa. Det är ju smidigt att ha en ficklampa i. Ficklampa med tre olika styrkor på. Perfekt. Kommer det sig att du var? Det var ju då när min mamma blev cancer och det är ungefär 12 år sedan. Och den funkade ju bra. Men röken kommer till mig hela tiden. Jag fick röken i ögonen för jag hade börjat klia det. Kom och sätt det här igen. Se, vad har vi mer för grejer här i? Det är ju massa saker här i. Ja. Det är lysstavar. Ja. Ifall det är mörkt ut och man tar man en sån den pinne här i, bryter man av den pinnen så lyser den rött. Det finns två stycken gröna, två stycken röda och en gul. Det får man ju testa någon gång när det är mörkt ute. Brasar du? Ta på dig jackan gumman, du fryser ju. Ja, det är ju inte meningen du ska sitta här och frysa. Där ja. Här har vi en nödsovsäck, vet du? En sovsäck här i. Sovsäck? Ja. En väldigt tunn sak, men den fungerar. Nej, jag kan ligga på den. Man kan ha den som vindskydd, till exempel. Den här ska nog passa till våra dockor. Va? Den här ska nog passa till våra dockor. Skulle du ha den som sovsäck till dockorna? Ja! Ja, det hade varit bra va? Ja, men vi behöver den. Ja. Vad tror du det är mer här i? Jag kan ta en helt råkorv utan att hålla i. Något annat. Är det någonting? Vad kan det vara? Jag vet inte. Är inte jag heller. Vad är vår plats? Åh! Vet du vad det här är? Nej. Ett vattenreningsfilter. Tänk om man inte har något rent vatten. Tänk om strömmen går. Eller det blir någon kris. Och så kommer det inget vatten i kranen hemma. Ja. Ja. Då har man. Vänta lite. Då är det så att då kan man ta det här vattenfiltret. Och dricka vatten ur sjön.
Då blir det vattnet helt rent. Men vattnet är smutsigt. Mm, fast använder man det här filtret så blir vattnet rent. Vad är det mer för saker jag? Ja, ett litet. Rea. Ja, något snöre ju. Ja, jag kallar för det. Mm. Pappa. Mm. Om morgonen vet jag det bara att hjälpa dem att ta ett rea för långt så jag får klättra upp. Eller vad jag göra? Kan man det? Det här är en överlevnadspryl. Vet du att här i så finns det två fiskekrokar. Det finns fiskelina, sänken, flöten, beteslås, eldstål, såtvätt, tändull, aluminiumfolie, det var en dum eld. Kabinhake, skalpell, ståltråd och säkerhetsnål och en vanlig nål som man kan sy. Och allt det finns här inuti. Men nu kan det finnas då? Ja du. Men problemet är, öppna pappa den här, då kan jag inte, snurra ihop det så bra igen. Så det får nog vara så här. Ja, tills vi är hemma. Mm. Jag är mätt. Är du mätt? Ja, det är 2,5 kvar. Har vi här då? Vad kan det vara? En lampa. En ficklampa. Men den ska väl nog ha till cykel. Nej då. Men det är också en lampa där du inte behöver några batterier. Utan... Men det kan... Man ser inte. Vänta lite. Då gör man så här. Så laddar den upp. Och då lyser lampan. Smidigt. Det är ju jättebra ifall strömmen går hemma. Och vi behöver en ficklampa. Men nu kan inte du köpa några till sådana? Jo, det kan jag. Det skulle vara bra att ha några stycken. Pappa, jag orkar de här små. Nej, du kan kasta dem. Till sjön. Ja, om du vill. För då blir fiskarna glada. Mm. Och vad har vi här då? Vad tror du det är? Ett sjukhus som man skadar sig. Ja! Ett första hjälpen-kit. Sjukhus. Helt perfekt ju. För det är ju så, ända sedan kriget startade i Ukraina så har det blivit ett jättetryck på allt som har med prepping att göra. Pappa, vi måste prata om Ukraina nu. Ska vi prata om Ukraina? Ja. Vad vill du veta? Allt ihop som bor om Ukraina. Vill du veta allt? Ja. Vad vet du för något redan då? Nej, jag vet ingenting om Ukraina. Vet du ingenting? Vet du att det är krig i Ukraina? Ni har inte pratat något om det på dagis eller så? Nej. Ingen kompis som har sagt någonting? Men Olle, jag har pratat lite om Ukraina men jag fattade ingenting. Okej. Vad sa hon för något då? Jag vet inte. Det är ju så att det är ett krig i Ukraina. Vet du vad krig är för något? Nej. Nej. Man kan säga att det är när människor bråkar med varandra. Det kan vara så att tänk att din lilla syster har någonting som du jättegärna vill ha. Och så bara tar du det för henne. Vad är det? Då börjar ni bråka med varandra. Då kan man nästan säga att ni krigar med varandra. Men nu är det så här att i Ukraina där är det jättemånga människor som bråkar. Så att det har blivit så otäckt i Ukraina så att folk flyr därifrån. Så de vill inte skjuta dem. Mm. Det skjuts lite där, ja. Vem är det? Så att det har ju flytt människor från Ukraina. De har ju kommit till oss här i Sverige. En del. Och vissa har flytt till Polen, ett annat land. Det är nog långt bort till där. Mm. Vi kan inte ens åka dit.
Men vi vet inte vad det är. Hur väggen här står. Men vad finns mer i din väska då? Det var nog allt, tror jag. Vi hade inte mer i väskan. Nej. Ända sedan kriget startade i Ukraina så har det ju varit ett jättetryck efter prepping-grejer i Sverige. Och det har tagit slut på många ställen, men hos pennan och svärdet så finns det. Och de har mycket mer prylar än så här, så att gå in och kolla. Gå in på deras sida och kolla, för att de har allt som behövs. Pappa, jag vill åka hem för jag fryser. Du fryser nu och vill åka hem? Ja. Mm, då tycker jag att vi ska ta och börja packa ihop. Jag har varit ganska bra tag. Ja, men det har vi. Ett jättelänge. Ja. Finns Ukraina här? Vad sa du? Finns Ukraina här? Ukraina är ett land. Det ligger ganska långt bort. Jag vet. Ja. Men Ukraina vill inte jag ha. Nej, det vill vi inte. Nej, för annars så kan... Vad händer då? Om vi är där då? Ja, det är ju krig där. Krig? Så det, ja. Det är ett land som heter Ryssland som krigar mot Ukraina. Nej, krig är inte bra, för då kan man döda folk. Du vet lite om Ukraina i alla fall. Ja, pyttelite. Du har hört en del. Ja. Mm. Vi säger bara via redan. Vi får ju vara glada att det inte är krig här i Sverige. Ja, lite glada. Mm. För det hade inte varit så roligt. Mm. Men då tänker jag... Vad tror du vi får göra om det blir krig i Sverige då? Då så... Jag vet inte. Nej. Det kan bli så att det finns något som heter skyddsrum. Så man kan få, man flyr till skyddsrummet och det är ett rum nere i en källare med jättetjocka väggar och en tjock dörr. Så stänger man in sig där och gömmer sig där inne. Och där finns det mat och vatten och sånt som man behöver. Ja, bra. Det kanske man kan laga mat. Mm. Sen kan det bli så där att det blir svårt. Maten kan ta slut i affärerna. Varför? För det inte finns någon mat att köpa. Men det finns ganska mycket kvar i elfarna. Ja, fast blir det krig så tar det slut på en gång. Och det är ju därför mamma och pappa har sparat en massa mat hemma ju. Vi har ju jättemycket mat. Undanlagt. Ja, det kan vi åka och handla där. Ja. Eller kan vi åka till pizzerian, för det här är de nästan färdiga. Mm. Eller är färdiga. Men du vet, blir det krig, då finns det inga pizzor på pizzerian. Så det är tomt. Ja, helt tomt. Så det är därför mamma och pappa har sparat massa, massa mat hemma. Och vet du, vi har sparat godis också. Men, för blir det krig så finns det ju inget godis i affären. Men om vi tar slut på allt ihop? Nej, man kan ju inte äta så där himla mycket godis hela tiden som du gör. Ja. Ja. Hur mycket jag äter igår var skitmycket. Men det var ju påsk. Ja. Mm. Men jag fick ont i magen innan. Ja, jag kan tänka mig det. För du åt alldeles för mycket godis. Och jag fick ont i magen när jag sovde, men det gick bara. Men nu har jag inte ont i magen längre. Vilken tur. Idag gick. För pappa sa ju det till dig att du skulle få ont i magen om du åt så mycket godis. Mm. Mm. Men du åt det i alla fall. Tokig unge. Nästa gång går det ganska. Men då tycker jag att vi säger väl hej då till alla. Hej då. Skicka det här till någon annan då. Så syns vi nästa gång. Hej då. Hej då.